Välkommen att fira högmässa idag på nionde söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är goda förvaltare. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Vi följer den tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1499 till sidan 1500 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. I mässan firar vi nattvard och vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Vi ska också pålysa att dagens konsert som har varit annonserad, den är inställd. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Nu får vi lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu är Guds tid. Här i sitt hus sluter Gud in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid. Nu ska Guds ord leda oss rätt och hjälpa oss tro. Nu är Guds tid. Nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge. Låt oss be vår bön om förlåtelse tillsammans. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss samla oss i dagens bön. Barmhärtige Gud, du som anförtror ditt rike åt svaga människor, ge oss nåd att vilja det du vill och älska dig överallt på jorden, så att vi tjänar dig av hela vårt hjärta. Genom din son, Jesus Kristus. Vår Herre. Och vi ska läsa dagens gammaltestamentliga text som är hämtad från profeten Amos. Profeten Amos, han levde 700 år före Kristus. Han var en herde som fick profetkallelse.
Och han var mycket upprörd över hur det fattiga och det svaga behandlades i den tiden. Han försvarade det förtrampade och det fattiga och gick till rätta med det mäktiga och rika som ville rättfärdiga sina synder med hänvisning till Gud. Och vi läser från profeten Amos i det 8:e kapitlet, verserna 4-7. Hör detta, ni som trampar på det fattiga och utrotar det svaga i landet. Ni säger, när är nymånadsfesten över så att vi kan sälja säd och sabbaten så att vi får öppna kornboden? Då ska vi minska måtten och lägga på priserna och fuska med vågen, köpa det fattiga för pengar och det nödställda för ett par skor och sälja spillet som säd. Herren har svurit vid Jakobs stolthet att aldrig glömma något det gjort. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Timoteus var en nära medarbetare till Paulus. De stod varandra så nära att Paulus kallade Timoteus för sitt kära barn. I Bibeln finns två brev bevarade som Paulus skrev till Timoteus för att uppmuntra och vägleda honom i arbetet. Vi läser från andra Timoteusbrevet, 4:e kapitlet, verserna 1-7. Jag besvär dig vid Gud och Kristus Jesus som ska döma levande och döda. Jag besvär dig vid hans ankomst och vid hans rike. Förkunna ordet, träd upp i tid och otid. Vederlägg, tillrättavisa, vädja, tålmodigt och med ständig undervisning. Det kommer en tid då människorna inte längre vill lyssna till den sunda läran, utan skaffar sig den ene läraren efter den andra, därför att det kliar i dem att få höra sådant som de önskar. De slår dövörat till för sanningen och vänder sig till legenderna. Men håll alltid huvudet kallt. Var beredd att slita ont. Gör vad som åligger en förkunnare och fullfölj din tjänst. Mitt eget liv utgjuts redan som ett offer, och tiden är inne då jag måste bryta upp. Jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet. Jag har bevarat tron. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. Jesus sa till sina lärjungar: det var en rik man som hade en förvaltare, och denne beskylldes för att förskingra hans förmögenhet. Mannen kallade till sig honom och sa: vad är det jag hör om dig? Lämna in dina räkenskaper. Du kan inte vara kvar som förvaltare. Förvaltaren tänkte: vad ska jag göra nu när min herre avskedar mig? Gräva orkar jag inte, och tigga skäms jag för. Jo, jag vet vad jag ska göra, så att folk tar emot mig i sina hus när jag mister min tjänst. Han skickade efter dem som var skuldsatta hos hans herre, en i sänder, och frågade den första hur mycket han var skyldig. 100 krus olja, svarade mannen. Då sa han: här är ditt skuldebrev. Sätt dig genast ner och skriv 50. Sedan frågade han näste man: och du, hur mycket är du skyldig? 100 tunnor vete. Då sa han: här är ditt skuldebrev. Skriv 80. Och Herren berömde den ohederlige förvaltaren för att han hade handlat klokt. Denna världens människor beter sig klokare mot sina egna än ljusets människor gör. Ja, jag säger er, använd den ohederliga mammon till att skaffa er vänner som tar emot er i evighetens hyddor när mammon lämnar er i sticket. Den som är trogen i smått är trogen också i stort, och den som är ohederlig i smått är ohederlig också i stort. Om ni inte har varit trogna i fråga om den ohederliga mammon, vem vill då anförtro er det som har verkligt värde? Och om ni inte har varit trogna i fråga om andras egendom, vem vill då ge er det som ska tillhöra er? Ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra, eller att hålla fast vid den ene och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus talar om förvaltare idag. Jag vet inte om ni har kommit i kontakt med någon förvaltare. Det de gör är ju att ta hand om någon annans egendom eller tillgångar. Uppdraget är förstås att se till att egendomen frodas och används väl. Jag vet inte om ni tycker att det låter som ett lockande uppdrag att ta hand om någon annans egendom. Det är kanske roligare att äga själv. Det vi själva äger, det känner vi att vi kan använda fritt. Oftast är vi också rädda om det, eftersom vi vill ha det kvar. Eller vi vill att det ska bli bättre, beroende på vad det nu gäller. Om det är ett hus vill vi att det ska öka i värde, och så vidare. Men det kan också vara skönt att ha tillgång till det man inte har råd med själv. Tänk att få tillgång till en pool och bada i en varm sommardag. Eller en härlig park att vila i. Utgångspunkten för evangeliet idag, det är att vi har fått tillgång
till så mycket fantastiska saker. Genom att vi är människor och genom Guds gåvor. Gud har gett oss mycket gott att glädjas åt och njuta av. Naturen, vänskap och kärlek, men också kreativitet, ingenjörskap, konst och musik. Och möjligheten att hjälpa varandra genom våra olikheter, våra olika gåvor. Leka och arbeta tillsammans. Ja, det är stort att vara människa. Härligt och svårt. Men med det kommer också en uppgift. Gud har gett oss ett ansvar. Och det är det handlar om idag. Den uppgiften vi har fått handlar ju inte om att bli så rika eller framgångsrika som möjligt. I alla fall inte i materiell mening. Det står klart när vi hör Jesus i evangeliet idag. Samtidigt, när Jesus berättar liknelsen om den ohederlige förvaltaren och vänder på det så att han blir ett föredöme, då måste vi tänka till. Vad menar han egentligen? Mammon är ett ord som i grunden betyder rikedom. Och det låter kanske inte så farligt. Vem vill inte bli rik? Men allt för ofta så blir strävan efter rikedom en kärlek till pengar. Och när det går för långt så blir det girighet. Motsatsen till det som Gud vill av generositet och vilja att dela med sig. I första Timoteusbrevet står det: kärleken till pengar är roten till allt ont. Förvaltaren i Jesu liknelse, ja, det står inte vad han gjorde med det han hade förskingrat. Utan det är det som han sen gör som blir exemplet för oss. Han tänker längre och förstår att genom att vara generös mot andra kommer det att bli bättre också för honom. Det du gör mot andra gör de också mot dig. Det är en tanke och en uppmaning som står i kontrast till det vi ofta hör idag. Det är budskapen om vad vi ska tjäna på olika saker duggar tätt. Vad vi ska tjäna för egen del. Därför behövs motrörelser. Och det finns ju också. Den här helgen till exempel startar pilgrimsvandringar för klimatet runt om i landet. Det har börjat en i norra Värmland som går genom stiftet och så småningom kommer till Vadstena. Genom Pilgrims Walk for Future. De vill uppmana oss och hjälpa oss att stanna upp och tänka efter. Vad är hållbart för oss och för naturen, för klimatet? Hur förvaltar vi den skapelse och det liv vi har fått? Tillväxt kan inte vara enda alternativet. Och i Stockholm har vi hört hur Pride firas. För människors rätt att älska vem de vill. Ja, för varje människas okränkbara värde. Ja, också när det gäller hur vi ser på varandra. Och vikten av att ge oss tid att lyssna på varandras perspektiv. Så talar Jesus rakt in i vår tid och våra liv. I ett hårdnande samhällsklimat behöver vi värna människan och demokratin. I det hårda klimatet i ett samhälle så känns det nästan omodernt att göra som den ohederlige förvaltaren gör. Att efterskänka skulder. Det känns som att det ligger långt bort för många idag. Men det är ett väldigt tydligt exempel på hur Gud förväntar sig något annat av oss än hårda ord och stenkastning. Vi har fått så mycket gott med ansvar för att dela och bära tillsammans både bördorna och glädjen.
Det är en utmaning till oss idag. Klarar vi att se oss omkring? Eller stänger vi om oss själva och nöjer oss med att vi klarar oss? En av raderna i liknelsen idag, det är en av mina favoriter. Den som är trogen i smått är trogen också i stort. Det rymmer flera saker, men jag tänker att det säger så mycket om att det kristna livet levs i vardagen. Att det börjar i det lilla och nära. Att det jag kan göra varje dag har betydelse. Det kan vara ditt leende mot en medmänniska som är att vara trogen Guds evangelium. Eller en protest när någon uttrycker fördomar. Något så enkelt som en sopsorterad pizzakartong. Ja, listan kan göras oändlig. Jag tror att om vi stannar upp, tänker på och ser de gåvor som Gud gett oss att förvalta och förstår att vi faktiskt både har ansvar och kan göra skillnad, då kan det hända saker. Det här med rikedom, mammon, det vet vi. Du kan ingenting ta med dig dit du går. Det vi kan göra är att använda det i kärlek och respekt för varandra. Det som består, det är tro, hopp och kärlek. Det är den rikedom vi bör sträva efter. Det är vad Gud som gett oss gåvorna och ansvaret önskar för och av oss. Kärlek och respekt. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då har vi ett tillfälle att få swisha kollekten som alltså går till ACT Svenska kyrkan. Det är människor i världen som befinner sig på flykt som kan få hjälp av det vi ger idag. Till exempel familjer på flykt från Ukraina eller de som flyr från Syrien där barnen får hjälp med skolgång och fritidsaktiviteter. Eller i Etiopien där torkan slår hårt så kan det bli hjälp till nya grödor för bönderna. Så det är en viktig kollekt. Sen sjunger vi psalmen 97.
Vi ber kyrkans förbön. Till dig Gud som har skapat hela världen och som har gett oss förtroendet att förvalta jorden kommer vi i bön om visdom och kraft i vårt uppdrag. Vi ber också om uthållighet i förvaltarskapet i vår egen omgivning. Att vi tänker på att våra livsmönster präglar många generationer efter oss som lever nu. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, skydda allt som lever. Tack för alla människor som arbetar för världens bästa. I miljövård, i politik, i omsorg om andra människor. Tack för alla som ber för sina medmänniskor och som ser deras glädje och sorg. Att vi tänker på och påminns om att det vi gör i det lilla också betyder något som är viktigt. Precis på samma sätt som att de stora internationella överlevnadsfrågorna också förvaltas och tas om hand på bästa sätt. Hjälp oss alla att se varandra på djupet och att det är skapelsens sår. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och vi kommer i bön för vår församling. Vi ber för den som behöver din förbön särskilt idag. Och vi ber för den som blivit döpta i vår församling, för Ove och Alvar. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Tack Gud för kärlek och gemenskap mellan människor. Idag ber vi för Mikael och Lisa, Carl och Engin, Adam och Hanna som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Ann-Marie Kristina Karlsson, avliden i en ålder av 62 år, 7 månader och 16 dagar. Oskar Nils Hugo Hult Adolfsson, 21 år, 1 månad och 1 dag. Birgit Eivor Marianne Nilsson, 90 år och 27 dagar. Tack för det de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för den världsvida kyrkan, för det arbete som sker genom aktalliansen. Och tillsammans med kyrkorna i Borgogemenskapen ber vi idag särskilt för Church of England, Diocese of Portsmouth, Bishop Jonathan Frost, och för Svenska kyrkan, Stockholms stift, biskop Andreas Holmberg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som utrustar oss för de uppdrag som du ger oss. I Jesu namn. Amen.
fruktan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, för alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er.
Välkomna fram, för nu är allt tillrätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud,
Tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus, nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.